Sådär, då är vi tillbaka igen för sista gången för det här tillfället med Berg tittar in. Och idag har vi med oss Pauline Pallo Hammarlund. Välkommen! Tack så mycket. Hur mår du? Det är bra. Det är lite tidigt. Min sovmorgon rök här. Men det är Ja, lugnt. jag ber om ursäkt. Det är ingen fara. Men det är lite morgontrött förstod jag att du var. Jo, det är inte min bästa tid på dygnet. Men Nej. jag behöver träna, så det är bra. Ja. Men är det kvällarna då som då är det stenhårt, man sitter upp och tittar på typ Seinfeld och andra Exakt. dåliga serier. Seinfeld är jättebra serie såklart, men just att man är så här, på morgonen när man vaknar sen så tänker man så här, varför tittar jag på de serierna fram till klockan 2 i natt? Precis så. Det är lite det. Ja. Exakt. Ja, vad härligt. Du, vi har sista inspelningen idag. Ni åker ju hem imorgon om jag har förstått det rätt. Och jag tänkte kolla lite om vi skulle kunna summera lägret lite. Nu har ju du kört din träning vid sidan av som vi kommer in på lite mer sen. Men vad har du för tankar och känslor i en summering av lägret så att säga? Men det har varit ett bra läger. Det har varit väldigt långt. Vi är inte vana vid att ha så här långa läger. Men man har verkligen haft tid att få ihop gruppen. Vi har tränat väldigt hårt, skulle jag säga. Även fast vi har haft två matcher, eller ska ha två matcher. Mycket tid till lagaktiviteter. Vi har ju ändå ett par nya, så det har varit viktigt att få in dem snabbt i gruppen. Ändå hyfsat nytt ledarteam och sådär. Så att jag tror att det var ett väldigt välbehövligt läger att få nu. Med att snabbt få ihop gruppen inför Svenska cupen drar igång. Sen när gänget kommer hem från landslaget. Ja, för det är ett gäng som sticker vidare nu egentligen. Hur är det liksom när det försvinner? Nu är det 4 stycken som försvinner. Så när man kommer hem sen i uppbyggnadsträning och sånt och så förbereder sig inför Svenska cupen och sånt där. Stör det att man liksom plockar bort typ de 4 bästa spelarna? Ja, det är ännu mer än fyra. Det är ju fyra svenskar. Sen är det väl Ja, ytterligare just det. fem, fyra, fem. Så Ja, det är det är nästan halva väl truppen. Danmark, Vestine och Gail Jensen och så är det väl Och Luna. Gurtz som försvinner också från målvakten och Luna Ja, också. exakt. Och Luna och sen Agla Maria, isländska. Just ja, herregud Så alltså. det är ett gäng. Men hur påverkas det liksom? Det blir tufft för Robban att hålla i träningarna kanske. Ja, men så är det. Det är klart att det påverkar. Nu är det ju ändå försäsong, så jag tror att man ändå kan få ut syftet med att träna ganska hårt och fortsätta med att träna in vår spelidé med oss som är kvar. Men under säsong så kan det ju förstöra ganska mycket att ett gäng försvinner i 10 dagar mitt i serien liksom. Ja, det är klart att det måste ju påverka jättemycket. Du plockar ju bort liksom en hel, ja, mer eller mindre en hel startelva liksom, från träningen. Ja, så är det ju. Och vissa dagar kan ju träna på precis som vanligt och utnyttja det som ett litet uppehåll och vila upp sig. Medan vi har spelare som spelar, ja men ofta 3 matcher när de är iväg och kommer tillbaka ganska slitna. Så att, ja, det är inte helt rättvist. Nej, precis. Men samtidigt också, det är ju kvalitetsstämpel på det man gör i klubben, att det är så många som faktiskt håller den nivån, att man får åka iväg också. Och det är ju Exakt, och det är väl jäkligt så man vill coolt ha alltså. det, så att så ska det ju vara. Precis, precis. Men hur känner du med din egen träning? Vi har ju förstått här, vi har ju pratat om det tidigare i intervjuer här och att du börjar närma dig, det är liksom mer och mer med boll och så vidare här. Hur känns rehabträningen och var är du någonstans liksom? Just nu är jag uppe i snart 8 månader. Så sen vi satte igång i januari med laget så har jag varit med i träning i någon form. Sen har vi ökat det successivt. Så just nu är jag med på egentligen allt utan närkontakt. Så alla fastningsövningar och teknik och kan vara med i spel och sådär som med vägg. Så det närmar sig. Man känner att man tar steg varje vecka just nu, vilket är jättekul såklart. Vi får väl be om ursäkt för det här. Det är något ljud i bakgrunden här som det Jag vet låter inte som någon vad kör de igång någon håller på. espressomaskin eller någonting. Jag tror att det är exakt så faktiskt. Ja, det var det till och med. Ja. Det är en bra hörsel här borta.
Men ja, det är ingenting vi kan påverka tyvärr. Vi sitter ju i aulan där, så det är vad det är. Ja, vi får hoppas det. Nu springer de runt och slår den här dörren bara, det är lite synd. Men under tiden som du har kört din rehab och så vidare här, så har ju du varit med och jobbat lite mer inom BK Häcken och haft lite andra uppgifter. Lite Studio Häcken, men också jobbat lite för klubben. Vad är det du har gjort då liksom? Ja, precis. Jag har ju gått en utbildning som heter Event Manager och jag började för snart 2 år sedan. Så första 1,5 åren var ju bara rena studier på distans från Stockholm som jag kombinerar med fotbollen. Och sen då sista halvåret så ska man göra praktik och då synkade jag det ganska bra med att jag skadade mig och fick möjligheten att vara uppe på kontoret och säkert på marknadsavdelningen. Så jag har varit där sedan i mitten på november och jobbar lite kring match, ja, med arrangemangen. Det måste ju varit helt perfekt liksom, att kunna lägga fokus på en sån sak. Många andra i din situation som skadar sig på det sättet, då är det ju liksom full fokus rehab. Det är väl mer eller mindre det man gör. Och jag menar, det måste ju vara jätteskönt att kunna få den här omväxlingen och kunna verkligen jobba. Ja. Exakt, det har varit väldigt skönt att kunna fokusera på något annat. Men ändå vara kvar liksom inom fotbollen, det är det man tycker är kul. Så att det tajmade väldigt bra. Jag var osäker på om jag skulle kunna genomföra praktiken om jag inte hade skadat mig. Men nu kan jag förhoppningsvis göra klart utbildningen lagom tills jag är tillbaka. Det är ju kanonbra. Och då har vi ju jobbat lite med marknad och så, men även merch och sådana saker. Jag fick ju lite leveranser här med nya härlig Riktigt tröja här, snyggt. eller härlig t-shirt. Och framförallt som du noterade också, den nya härliga halsduken som är här borta, som finns Strimlad. i Häckenshoppen. Ja, den Mm, var den är riktigt riktigt snygg är den. härlig. Ja, verkligen. Jag gillar ju de här när det är lite cleant liksom. Det är svarta och grått och sådär. Jättefint. Jag gillar ju, min favorit är ju den här kepsen, när det är liksom svarta trycket på den svarta kepsen. Den är ju Nu har jag perfekt. jobbat med en hel merch som ska vara lite svart mot svart, liksom. Att det ska vara lite mer klint. Så att, Ja, men det gillar den vi får ni kika verkligen. in. Ja, men det tycker jag verkligen. In och kika på Häckenshoppen där och gå loss helt enkelt. Vi ska ta det vidare. Vi har ju två stycken matcher idag. Damerna spelar ju match 12.30 mot Rosenborg, och så herrarna spelar match 16.00, tror jag att det var, mot Sarpsborg. Båda de två matcherna kan man se på gp.se, så det är ju väldigt lyxig eftermiddag här för oss supportrar här hemma, så vi kan kika på fotboll hela eftermiddagen. Men vad har du för tankar kring match som kommer här nu 12.30 mot Rosenborg? Ja, men det blir en till tuff match mot ett topplag i Norge. Vi gick igenom dem lite kort i år. I träningsmatcher fokuserar man ju mest på det egna spelet. Men från de klippen vi fick se så verkar de spela ganska likt oss. Både i anfall och försvar. Och ett lag som vill omställa snabbt. Så att, det blir nog en tuff match. Jag såg ju matchen mot Brann, och det var väl liksom, jag gillar ju det jag ser med den höga pressen och att man försöker liksom erövra bollen snabbt. Jag upplever ju att det är ganska likt i så som herrarna vill spela också. Och det är ju någonting som jag tycker är väldigt kul att se, att man liksom är på det med en gång så fort man tappar boll och så vidare här. Jag antar att vi kommer fortsätta få se det mot Rosenborg här, att man försöker utveckla det ett steg till. Ja, men det tror jag. Men sen så pratar vi mycket efter den matchen om att också värdera när vi ska göra det och inte. För att det är ett väldigt energikrävande sätt att spela fotboll. Och får man det inte att synka så blir det väldigt jobbigt. Så att det är fokuset idag att värdera när vi ska sätta den höga pressen och gå fullt hela laget. Nu är jag ju inte på den nivån som ni är såklart, och ni kan ju betydligt mycket mer fotboll än vad jag kan, och framförallt i taktiken. Men kan det vara så att man liksom, kan man bestämma i olika perioder i matchen där man liksom bara, nu slår vi på det så att alla är liksom med på samma, och så kan man liksom i vissa perioder kanske ta ner det lite mer. Precis som du säger, det är ju väldigt energikrävande. Jo, men det kan man absolut göra och det måste man nog känna ute på plan vad det är läge för och vad man har ork för. Det börjar ju ofta från forwards att de ska känna att de har med sig laget när man
man går in i pressen. Så var det lite förra matchen, att vi hade två forwards som sprang ihjäl sig och sen fick vi inte riktigt med resten av laget. Och i det läget så är det ju bättre att man kanske tar hem hela laget och ligger lite lägre en period och samlar lite kraft. Så det är mer att man känner av det ute på plan. Det är inte så att Robert står och ropar att nu kör vi liksom, och så slår alla på. Det kan nog vara lite både och, men det optimala är ju att man känner av läget på planen. Mm. Ja, för det kan man ju se ibland, att man har liksom någon, en eller två forwards som pressar jättehögt, och så springer de satan liksom och försöker jobba i kapp, och sen när de vänder sig om så märker de att hela laget står liksom nere vid halva plan. Och då kan man se liksom de här uppgivna gesterna liksom, när man känner sig här springer jag som satan och så hänger inte ni på liksom. Jo, det har man ju varit några gånger. Men det är ju lite delat. Man får ju också ta ansvar som får att känna av om jag har med laget, samtidigt som laget såklart måste kanske ta hem forwards ibland och snacka med dem. Ja, precis. Nu, vi går vidare. Jag har fått frågor från Adde som slänger in lite frågor. Jag vet att han gärna hade varit på plats, men han har liksom mig som en ventil här istället, så att han får med lite frågor och sådär. Det här är men lite delat. Det är högt och lågt. Du kommer sättas på prov hur mycket du känner Adde. Den kommer komma här fram också. Vi får se lite hur du klarar av det. Men han börjar med att säga, tjena kompis. Du är ju tillsammans med Frölundas målvakt Niklas Rudin. Och båda ni två är tävlingsinriktade. Vem är sämst förlorare på Fia med knuff, undrar han. Den är nog lite 50-50 faktiskt. Vi är nog typ lika dåliga förlorare båda två. Och det har ju lett till att vi helt enkelt inte spelar sällskapsspel med varandra längre. det är liksom ingen bra idé. Vi har ju försökt några så här midsommar och sånt, att det ska vara lite skoj. Men det blir inte så kul, varken för oss eller för några andra som är med. Ni pajar hela tillställningen liksom. Exakt. Men har det varit på den vi nivån? Hålla oss att, ja, men är det på den nivån att till och med era vänner och sådär runt omkring bara så här, när någon föreslår det så bara såhär, nej, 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 inga sällskapsspel. Våra familjer känner nog lite så faktiskt. Ja, så det är lite 50-50 där. Det är prestige, man vill ju vara bäst i familjen liksom. Så är det. Men är ni även dåliga vinnare? Att man liksom håller på och häcklar och fula sig eller? Ja, det är väl nog också. Det är kanske det som leder upp till att vi är dåliga förlorare med. En dålig kombo. Ja, det låter ju inte alls bra, måste jag säga. Nej, det var roligt att vi är tillsammans nu, 4 år senare. Jo, men ni har ju också hittat en taktik, så det är ju bra kanske. Ja, vinnande koncept där. Mm, precis. Han fortsätter här och skriver, vi har ju känt varandra länge nu, du och jag. Och nu ska vi se hur väl du känner mig, det vill säga Adde här då. Nämn 3 saker som jag gillar att göra på fritiden. Som han har så stora intressen helt enkelt. Men han gillar ju att spela innebandy. Check. Sitt lag där. Gills det att säga att han gillar att kolla på fotboll? Är det något speciellt lag som han följer där? Ja, det är väl Liverpool. Ja. Det är helt rätt. Och sen gillar han väl att umgås med sin katt, Snöa. Vad sa du, förlåt? Han gillar väl att umgås med sin katt, kanske? Mm. Snöa. Men vad har han med för intressen? Den är klurig, den sista. Jag vet inte, spela dataspel. Nu är du inne på det. Jag sa, FIFA. Du har helt rätt faktiskt. Det är Liverpool, spela tv-spel och även innebandy. Så det är guldstjärna där på Palo. Jag hade nöjd. Ska vi köra liksom även stjärn? Vet du vad det är för tv-spel han spelar mest? Nej, så insatt är jag inte. Jag skulle ge... Det är inte FIFA eller? Nej, det är det faktiskt inte. Nej, det har jag inte koll. Han spelar ju Call of Duty väldigt mycket. Ja.
klart. Men det var, det skrev han även då, att det är liksom verkligen stjärna i kanten om du hade kunnat det. Okay. Det, ja. Ingen skugga ska falla över dig här. Det var skönt. Men sen har han en tredje fråga här, och då är det, när du gör mål i comebacken, så frågar han lite om du skulle kunna göra flossadansen då. Jag har fått många förslag från Addy genom åren på grejer jag ska göra när jag gör mål, och jag har ratat allt än så länge. Ja. Men jag gör mål i första matchen i comebacken, då kan jag göra det. Då vet ni där ute vad det är det handlar om när Paolo kommer in och sätter det där avgörande målet. Nej, exakt. Ja, det är härligt. Vi har fått in lite mer tittarfrågor här också som jag tänkte att vi skulle köra av lite. Det är högt och lågt. Vi har fått in en fråga från en Niklas Rubin, 41. Är det någon du känner igen? Ja, det kan vara min sambo. Mm. Det är anknytning till det vi pratade om innan. Vem är bäst på golf i hushållet? Ja, den kan jag faktiskt inte argumentera mot. Med tanke på att han snittade 7 runder i veckan förra sommaren. Så, så ska han ha det. Ja, det är väl till och med så, om jag inte är helt ute och cyklar, att ni bor ganska nära golfbanan, va? Vi bor på golfbanan. Mm, precis. Praktiskt. Men är du långt efter liksom? Är du, eller, ja. Ja, jag tog grönt kort förra sommaren. Och tanken var ju då att jag skulle satsa förra sommaren. Men då skadade jag mig tyvärr ihop. Så att, jag satsar på den här sommaren. Mm. Men vad tror du? Hur många runder i veckan kommer du upp i? Nej, det blir inte många. Vi har ju säsong under sommaren. Så att det är lite svårare för oss få in det i schemat. Ja, det är klart. Det är klart. Det är ju så jobbigt också att ta en 4 timmars promenad några gånger i veckan. Ja, nej, jag kräver golfbil när jag är med. Så är det. Niklas och vår hund får gå och så kör jag golfbil. Ja. Nu, vi har någonting på hunden här också. Vi har en J. Falk som har skickat in en fråga här också. Som jag också misstänker att du har koll på. Vem skulle vinna en fight mellan Dallas och Billy? Jag tror Dallas är livrädd för Billy. De gånger de har träffats så har Dallas bara lagt sig plats på marken. Så att det hade förmodligen Dallas Billy. Är ju er hund då. Ja, och det är då en golden. Och Billy är ju en chihuahua. Åh fasen. Men det är ändå Kurmarks hund. Mm. Men ja, han är livsfarlig, Billy. Dallas har ju torskat den. Mm. De är inte medvetna om liksom storleksförhållandet där. Nej. Det är, han det är konstigt det där. Konstigt med hundar. Att det är de små hundarna som är ettriga och jobbiga och de stora som liksom bara är lugna och tar ett steg tillbaka liksom. Exakt. Nej, men nu, vi har också fått in från ett konto här som heter Swe Women FP. Tror jag att det ska stå för. Vilka i laget är mest musikaliska? Vi har haft uppe det här tidigare med Kurmark faktiskt. Mm. De spelar lite gitarr och sådär, har jag förstått. Mm. Ja, men vi har ändå några som har lite musikalisk talang. Ja, men Pippo och Kurmark kan ju spela gitarr. Jag tror Rubensson spelade någon form av flöjt. Flöjt? Okej. Okay. Ja, jag tror som är det någonting hon håller på med fortfarande? Nej, men vi hade en sån tävling häromdagen där vi skulle sätta ihop en låt. Och så fick alla såna här leksaksflöjter. Och då imponerade hon verkligen. Så att, se där. Och sen kan hon spela piano, vet jag också. Oj då. Och sen har vi några som faktiskt är hyfsade på att sjunga. Karlenäs, Falk. Ja, det är nog dem jag vet om i alla fall. Ja, det är härligt. Vi har fått en fråga från Claudia här också. Hon undrar vad du ser fram emot mest den här säsongen. Bravida, komma tillbaka och så vidare. Det är lite av en ledande fråga skulle jag säga från Claudia. Ja, lite. Jo, men det är klart att det är bara att komma tillbaka till planen som man längtar mest efter just nu. Sen är det klart att vi vill göra ett ännu bättre år
som lag i år och sikta på att ta guldet. Det är väl ingenting att sticka under stolen med. Och ta oss ut i Europa igen. Och det hade varit väldigt häftigt. Jag satt ju på de Champions League-matcherna i höstas. Och, ja, de var jobbiga att se. Det var häftiga matcher med så mycket publik och ja, men, sådana bra motstånd. Så jag drömmer om att få spela sådana matcher i höst igen. Såklart. Såklart. Men förlåt, nu kom vi aldrig in på det innan här, men vi pratade om rehaben och så vidare. Vad är en realistisk liksom, plan på att du skulle kunna verkligen stå där och spela? Vad tror man i tiden? Ja, allt beror ju lite på såklart hur det flyter på. Men om allt går enligt plan så har vi sagt att vi ska sikta på 10 månader. Och då är det någon gång i april. Mm. Ja, det låter ju väldigt spännande. Det hoppas vi att det håller. Men samtidigt, det ska hålla också. Ja, man har lärt sig. Jag har ju ändå haft en del skador. Och det är liksom ingen idé att stressa någonting. Utan det får ta den tid det tar. Sen är det klart att man vill alltid tillbaka så fort som möjligt. När man är speciellt på matchdagar. När man ser alla andra förbereda sig och får spela match. Mm. Såklart. Vi har ju varit inne lite på framtidsjobb här och så vidare här, men BK Häcken-bilden creddar dig för jobbet i Studio Häcken och undrar samtidigt vad du skulle ha jobbat med om du inte hade spelat fotboll. Ja, det tråkiga svaret är väl att jag skulle jobba med typ det jag utbildar mig till, någonting annat inom fotbollen, liksom att få jobba med kring arrangemangen eller i en förening på något sätt i alla fall. Men jag hade väl en liten dröm när jag var yngre om att bli polis. Så hade jag liksom inte varit fotbollsintresserad överhuvudtaget så är det kanske det jag hade gått på. Mm, precis. Samma som min fru här. Ridande polis hade hon som dröm när hon var yngre. Det är väl... Ja. Jag hade nog dock inte ridit. Nej, jag har aldrig testat det heller faktiskt. Jag har möjligheten att testa det, det är ganska enkelt. Jag har vänner som har hästar i närheten här och sånt där. Men det, ja, jag har aldrig vågat mig upp. Otrolig respekt för det djuret. Alltså. Ja, det är samma här. Mm. Vi har ytterligare en fråga från tidigare här angående musikaliska. Det här. Men vilka två i laget hade du helst suttit i karantän i ett hotellrum? Oj. Vi hoppas ju att det inte blir någon mer karantän här framöver. Nej, det tror jag nog med det. Vi hoppas ju att det är slut på den skiten. Jag hade väl fått välja min rumskompis här nu. Vi har ändå överlevt 10 dagar här. Så att, då är det Marika. Vi har ju hängt ihop sedan Kopparberg 2016. Så vi kände varandra bra. Så henne hade jag nog kunnat stå ut med. Ja. Ni har även en sån relation så att man liksom kan också fatta när man ska låta varandra vara också, kanske. Ja, precis. Om inte annat så kan jag säga åt henne att vara tyst. Härligt. Sen hade jag väl kanske valt Los. Då får man höra, det kommer mycket roligt från henne. Så då hade man ju varit underhållen. Ja, men det har jag fått till mig från andra här när vi har haft med i vår podd när vi har haft lite gäster där och sånt där som man har frågat lite vem man skulle ha med. Så har jag fått höra det att det ska vara väldigt hon är väldigt härlig har jag förstått. Det är hon. Och sen tittar hon lite erfarenhet, jag tänker att hon hade haft koll på läget. Ja, precis, det kan ju också vara det liksom att man vill ju ha någon som kan överleva också. Precis. Ja. Nej, härligt. Du, vi ska runda av lite. Det blir ganska långt det här, men det är så himla kul att passa på och ställa lite frågor. Det har också kommit in väldigt mycket frågor. Men jag har en grej som en undersökning här som vi kommer gå i mål med idag. Det hade varit intressant att höra lite i och med att du även lever med en partner där. Men det handlar om huruvida man fördiskar eller inte. Om man tar och litar på de här diskmaskinstabletterna som lovas i reklamer att man ska slippa fördiska helt enkelt. Du ska kunna sätta ner stora umsformar med inbränt och allting liksom. Och det ska bara lösa sig. Vad står du i den frågan? Fördiskar du ändå eller litar du helt och hållet på kraften i maskintabletterna?
Jag sköljer av, så det går väl under fördisk, gissar jag. Eller? Ja, det är lite det som har diskuterats också lite. Att är det liksom fördisk? Jag tror mer att man ska stå liksom och gnugga innan man sätter Nej, in liksom. jag använder ju inte diskborsten. Nej. Men ja, lite under rinnande vatten och sen in. Mm. Så det är väl en bedömning, liksom tror jag. Inte. Ja, det är ju lite det. Det är det som är det svåra här, tycker jag då. För vi har ju. Ja, men det finns ju vissa som ändå helt blint bara sätter ner och tänker att det ska bara lösa sig. Jag är väl en sån som gärna ser till så att det ser. Ja, visst är det sjukt. Men det vi märker också, eller det som jag har märkt här då, om vi nu ska försöka summera här, så blir det ändå övervägande som ändå lutar åt mer åt fördiskning då, om man nu tar med lite skölja av och så vidare här, att man ändå ser till så att det ser okej ut när man sätter ner det. Och summerande också kan vara det att vi märker i hushåll där man lever tillsammans med någon, att det oftast är att en gör på ena sättet och den andra på andra sättet. Hur är det hos dig och Niklas? Nej, men vi gör nog samma båda. Mm. Han sköljer nog också av. Sen har vi en hund, så att stå tallrikarna framme för länge så är det också en form av fördisk. Ja, det är sant. Och jag då som inte är så hund och sådär kan jag ju tycka att det är lite äckligt faktiskt. Ja, vi gör ju inte det med flit. Nej. Men han är snabb. Man använder det inte på det sättet. Nej. Han ersätter inte diskmaskinen, hunden liksom. Nej, precis. Nej, det är ju tacksamt. Men ja, egentligen då summerande så skulle jag vilja avsluta den här undersökningen med att säga att de flesta lutar ändå åt att fördiska. Och att man då kanske inte litar på diskmaskstabletten. Trots att man liksom har blivit pumpad med den informationen, ja, men i alla fall i 20 år, så verkar det inte sätta sig. Folk litar ändå inte på det. Nej. Men det känner du att du kan hålla med om liksom. Ja, men det kan jag skriva under på. Men jag har också blivit inpräntad sedan jag var liten av mina föräldrar att man ska skölja av innan. Ja, det kanske det är kan så. Ju vara kanske så att är det nästa utvecklingen generation. Har gått framåt med tabletter sedan dess. Så kan det ju vara. Men det är klart, jag lär ju mina döttrar också att vi sköljer av innan vi sätter in. Mm. Så det känns ju som att det är någonting som man kommer liksom fortsätta med i generationer. Mm. Nej, jag är ju väldigt tacksam över att ha fått koll på det här, och allting startar ju med Erik Ranesjö här som slängde ut det här på Twitter för ett tag sedan och frågade lite kring det här. Jag tyckte det var väldigt intressant. Ja. Men ska vi se här? Då, ja, precis. Ja, men jag tycker det är liksom, vissa grejer måste man faktiskt lyfta upp och reda ut. Så är det. Mm. Du var så på schemat mer än att kolla på matchen och så vidare idag för din del med rehabträning och så vidare. Jag ska köra lite gym nu här på morgonen tänkte jag innan vi åker. Och sen blir det faktiskt lite middag ihop med herrlaget ikväll som lite målsfotning på laget. Vi har ju varit inne på det tidigare här, men vad jag förstår så kommer liksom ledarna kommer inte köra ihop och köra något slags sånt här klassisk disco i aulan och sådana grejer som man fick förr liksom. Nej, det tror jag inte det blir. Nej, det blir inga tryckare fram mot 10-tiden. Ja, det säger jag ingenting om. Det är härligt. Ja. Ja, men grymt du. Jag ska skicka iväg dig så att ni får njuta av värmen i Marbella. Och hoppas att du kommer vi höra dig i GP-sändning möjligtvis. Att liksom vid sidan, är du väldigt aktiv, skriker och supportar liksom, eller är du mest står och tittar och analyserar? Ja, jag är nog lite mer tillbakalutad nu faktiskt under träningsmatcherna. Mm. Och när det brinner till, hur är du då liksom? Men då kan det nog komma lite skrik och och sådär. Om de inte sköter sig. Ja, men det gillar vi. Och du är alltid välkommen på G om du känner att du vill komma och sjunga med och sånt där. Om du känner att den här medialäktaren är bara tråkigt att vara där. Jag vill vara liksom bland de riktiga supportrarna. Så är du alltid välkommen såklart. Ja, fint att höra. Härligt. Vi ser fram emot att se dig på planen igen framöver här. Vi bara önskar dig all lycka och hoppas att allting funkar precis som du vill. Tack så mycket.
Kör hårt nu och tack så jättemycket för att du tog dig tid att gästa oss. Ja, tack själv. Hej då!